Och då skulle du också få antingen flest eller den som kommer först. Kedjad är i vägen! Men du kör det. Vi får köra på. Vi får hoppas att någon... Lotta har ju fått in. Lotta fick ut. Fortsätt. Säg till dem att fortsätta tills vinna. Fortsätt. Nu får inte han sätta den, för då måste de fortsätta. Du ska få det, va? Så vet du.